stay. For I myself am going where my nervous blood will sway. Lost and leaving my faith. Lost and leaving my fate. Det finns en halvlustig historia om just den här låten. Den är inte så jävla lustig egentligen, men lite lustig. När vi påstod Lehmann så kom Magnus Carlsson, alltså inte Barbados Magnus Carlsson, utan Weeping Willows Magnus Carlsson förbi. Studion låg mitt ute på landet i Skåne och Magnus Carlsson var jättefull, som vanligt. Han kom in här och fan vilken bra låt. Jag bara, ja, tack, tack. Ni kanske kan göra en cover på den, men så får jag inte hänga. så jag bara, vadå, lost and leaving my fae. Vem är fae? Jag menar ju fejt, han bara, du måste sjunga. Och jag lyssnar på Magnus Carlsson, han är ändå ganska känd sångare, så känd för att han kan sjunga. Så han sa, man måste uttrycka sig, man måste vara tydlig. Och han visade mig att man sjunger den här låten och då är det, lost and leaving my fae.